att i mitt Facebookflöde så brukar det vara väldigt olika respons på just kvinnodagen. Att det kan vara allt från grattis alla kvinnor till om jag ser någon som säger grattis alla kvinnor igen så blir jag galen. Och väldigt förvirrande. När jag var yngre så kände jag väl så här att min inställning till internationella kvinnodagen var att vadå, ska vi bara få en dag? Så här, alla dagar är väl internationella kvinnodagen? Ja. Och det är ju liksom så här... Alltså, jag sympatiserar med den hållningen också, men nu på senare år så förstår jag verkligen varför vi måste ha en dag. Mm. Men jag vill ju säga också att kvinnodagen är ju för oss feminister, även en dag för oss killar att fira. För det finns ju många krav och förväntningar på oss män också som vore rätt sköna att slippa bära med sig. Så att det är ju även en dag för oss.